AIK var tillbaka i träning under måndags eftermiddagen efter att laget haft en kortare ledighet under landslagsuppehållet. På grund av mycket nederbörd senaste tiden så har laget valt att ha några träningspass på konstgräs för att inte påfresta Karlbergs matta allt för mycket. Idag höll man till på Råsunda IP där många skolbarn passade på att kolla trots det dåliga vädret. Två spelare saknades under träningen. Oskar Linnér som är iväg på U21-samling där det nya svenska U21-landslaget ställs mot Cypern imorgon och Malta den 10 oktober. Linnér konkurrerar med IFK Göteborgs Pontus Dahlberg om en plats i startelvan i det kommande EM-kvalet. Utöver det saknades även Shinero Obasi som alltjämt inte återhämtat sig från derbyt mot Djurgården. Huruvida Obasi kommer kunna spela i derbyt mot Hammarby är oklart. En som däremot är tillbaka efter mindre skadebekymmer är Stefan Ishizaki som inte kunnat träna för fullt efter derbyt mot Djurgården. Statusen är bra. Jag har tagit det lugnt i slutet på förra veckan och verkligen vilat upp min skada. Så att, nej men nu är det bra och tränade fullt idag och det kändes bra. Så att, nu är vi på banan igen. Nu är det bara köra hårt här inför derbyt. Nu väntar ytterligare ett derby då AIK möter Hammarby på Tele2 på söndag. Och Ishizaki har lagt derbyt mot Djurgården bakom sig och blickar framåt mot nästa utmaning. Jag har försökt att släppa den helt faktiskt. Det var inte det resultatet vi ville ha och när man hade ledningen så länge så såklart det var surt. Men man måste komma ihåg att de hade en riktigt bra chans i slutet också. Så att det är såklart, vi hade velat åka därifrån med 3 poäng men tyvärr så blev det bara en. Men nu finns det ingenting vi kan göra åt det. Vi kan bara lära oss av den matchen och det tror jag vi har gjort. Vi har gått igenom mycket klipp och så att nu är det bara att ladda inför Bayern derbyt. Ja, revansch att utkräva från i våras. Det kan man verkligen säga. Samma sak där. Vi hade ledningen länge och sen så åker på 2 kontringar. Så att, otroligt besviken efter den matchen. Och det var verkligen tufft. Så att, vi har revansch att utkräva.